Han har inte slått ner mig än för att han verkar vara fin på det så. Hej då, Nobba. Lockis. Kom igen, alltså kom igen. Kom igen då, lås han! Kom igen! Jävla loser, fan missade med lasen. Fy fan vad dålig du är. Fan att du inte ens kan. Oh, nej. Vänta, hello. Den sitter ju fast. Är jag död? Harris blir rånad. Kom hit nu, Nio. Kom hit nu, du ska... Nej! Aj! Oj. Jag tror på kärleken. Jag tror att kraften med kärleken kan döda henne. Ja, fuck, helvete. Oj då. We light him up, we knock him down. Nej, Milo, går du över först så går jag in. Lämna bara ifrån dem. Ja.